Tyvärr kan jag inte visa alla bilder, men på originalkanalen finns de att se. Idag kommer det många uppdateringar från Charkiv-området. De mest intressanta nyheterna kommer från Lipsi-området. Här har ryssarnas huvudsakliga offensiva styrkor försvagats till den punkt att det enda sättet att kompensera för förlusterna blev rekrytering och utplacering av legosoldater från Centralafrika och Sri Lanka. I denna region kämpar ryssarna med ett begränsat antal trupper för att avancera och försöka rättfärdiga Charkiv-offensiven, vilken hittills inte har lyckats uppnå sina uttalade mål. Cirka 8000 ryska soldater är involverade i striderna i Charkiv, avsevärt färre än de ukrainska styrkorna som är minst 3-1 i styrkeförhållande. Följaktligen kan ryssarna på grund av hårt motstånd och stora förluster inte göra några framsteg, och utan förstärkningar riskerar deras position i regionen att kollapsa. Charkivfronten har ofta försummats av den ryska ledningen, vilket resulterat i brist på förstärkningar från de reguljära trupperna. Denna försummelse gav upphov till utplaceringen av legosoldater från Afrika, vilka spekulerades vara associerade med Wagnergruppen. Wagnergruppen hade tidigare en betydande närvaro i Afrika med många militära instruktörer och rekryteringscentra i Centralafrika. Det visade sig dock senare att det rörde sig om afrikanska rekryter i den ryska armén, och även om det inte är en del av Wagnergruppen är det högst troligt att den ryska armén använder Wagners infrastruktur i Afrika för att rekrytera legosoldater. Dessutom har många före detta Wagner-soldater gått in i den ryska militären i enheter som Storms Hätta, vilket tyder på att Wagner-instruktörer i Afrika sannolikt har deltagit i att organisera den afrikanska kåren i ryska armén. Den ryska regeringen försöker aktivt locka till sig individer från Afrika och utvecklingsländer genom att erbjuda en månadslön på $2,200, sjukförsäkring samt rysk medborgarskap för rekryterna och deras familjer. Detta erbjudande är mycket tilltalande för många människor från utvecklingsregioner såsom Burundi, Kongo, Nepal och Sri Lanka, där den genomsnittliga månadsinkomsten varierar mellan $15 och $50. Den ryska Afrikakåren, vilken grundades i december 2023, består av cirka 2000 personer, inklusive officerare, soldater, erfarna legosoldater och nya rekryter, av vilka många tidigare tjänstgjort i Wagner. Enligt brittiska underrättelsetjänsten placerade den ryska ledningen ut Afrikakåren till Belgorod-regionen i april, och denna utplacering bekräftades senare med bilder från området. I en video upptäcks en afrikansk legosoldat, troligen separerad från sin grupp, av en ukrainsk drönare. Legosoldaten försöker hjälplöst försvara sig från drönaren med hjälp av en träpinne. Dessa ineffektiva handlingar från utländska legosoldater är resultatet av otillräcklig utbildning och instruktioner, förstärkt av en betydande språkbarriär. Den fullständiga osensurerade kampen mellan den afrikanska legosoldaten och den ukrainska drönaren kan du hitta på vår Telegram-kanal via länken i beskrivningen. Men även om vi lägger den låga kvaliteten på afrikanska legosoldater åt sidan, kommer fortfarande inte ens utplaceringen av hela Afrikakåren på 2000 personer att räcka till för att hålla linjerna i Charkivområdet. För att komma till rätta med bristen på trupper har den ryska armén utökat sin rekryteringskampanj till Sri Lanka. Sri Lanka och ryska delegationer, inklusive Rysslands vice försvarsminister Alexander Formin, har träffats för att diskutera värvningen av lankesiska medborgare till den ryska armén. Det är redan känt att över 200 lankeser hittills har dött i konflikten, och pågående ryska rekryteringsinsatser kan komma att locka många fler legosoldater, och ytterligare bilder bekräftar utplacering av lankesiska soldater, inklusive en som haft turen att tillfångatas. Det senaste toppmötet mellan Putin och Kim Jong-un kan även det antyda på ytterligare utplacering av utländska soldater till fronten i Ukraina, särskilt Charkivområdet. Även om nordkoreanska trupper eller legosoldater ännu inte har placerats ut, har Ryssland börjat använda nordkoreanska ballistiska Hwasong-missiler för att anfalla staden Charkiv, och utöver missilerna levererades även en betydande mängd artillerigranater till ryssarna. Kvaliteten på dessa nordkoreanska granater är dock undermålig, eftersom de flesta har lagrats i årtionden och blivit nästintill oanvändbara. Ryska soldater har även rapporterat att deras artilleri lider av eldrörsslitage och det blir inte utbytta, något som leder till förödande vapenhaveri. I en av videorna från området kan man se en rysk artilleripjäs explodera på grund av eldrörsslitage, och det orsakade en detonation som förstörde hela artillerienheten. Dessutom, de artilleripjäser som fungerade korrekt avfyrade ofta defekta granater på grund av skiftande mängder krut, vilket kan förhindra granaten från att explodera eller helt träffa sitt mål, något som gör den ryska artilleribeskjutningen ineffektiv. För att kompensera för bristen på korrekt fungerande artilleripjäser och granater var den ryska ledningen tvungen, för att förhindra en kollaps av fronten, att snabbt omplacera artilleri från Chersonområdet till Charkiv. Totalt sett har ryssarna ont om trupper och artillerigranater, vilket leder till desperata försök att kompensera förlusterna med undermåliga legosoldater från Afrika, eftersom det lider brist på allmänna förstärkningar i detta område. Denna utveckling kan leda till ett fönster av möjligheter för ukrainarna att inleda en avgörande offensiv mot ryska styrkorna och driva bort dem norr om Lipsi.
Som tack för ditt fortsatta stöd är jag glad att kunna meddela dig om en exklusiv rea på vår dubbelflaggade kollektion. Just nu kan du få våra bästsäljande varor med dubbla flaggor med 30-40% rabatt. Om du vill visa din solidaritet med våra dubbla flaggor och stödja mitt arbete är nu ett perfekt tillfälle att göra ett köp. Rabatterna upphör om några dagar, så kolla in länken i beskrivningen, hitta ditt lands flagga och dra nytta av erbjudandet innan det löper ut. Jag uppskattar verkligen ditt fortsatta stöd till mitt arbete, så hörs vi i nästa rapport.